Men du ska ju upp på scenen nu. Du sjunger ju då varje dag. Jag vet ju hur nojigt det kan vara för sångare med rösten. Ja, precis. Men det är ju också en muskel. Ja, en del av det är en muskel, en del av det är en slemhinna. Och hur håller man den i trim? Jag tror att en del är att ta hand om sin kropp. Lungkapaciteten styr ju trycket. Alltså om du har ont om luft i lungorna så sjunger du lite för hårt. Då slår du samman stämbanden med kraft. Så att ju mer kondition och luftkapacitet jag har, ju mjukare kan man sjunga och ju mer stöd får man liksom underifrån. Men sen har jag ju det här fantastiska glasöret. Det här heter rörfonation. Jag har inte läst på en massa om detta nu, men jag tror det är en finsk uppfinning och jag tror också att den egentligen koms på grund av alltså lungsjukdom, att man skulle öva upp lungorna. Ja, så det är inte bara ett sugrör i en läskflaska? Nej, detta är ett glasrör som har rätt längd för min strupe, så man ska egentligen inte ha vilket rör som helst. Och jag vill absolut säga till alla som lyssnar på det här nu att man ska absolut besöka en logoped och lära sig göra det här på rätt sätt, för jag gör det på mitt sätt. Jag förstår. Ja, och då ska man egentligen sitta väldigt rakt avslappnat och man ska ha tråg med typ 2 liter vatten, tror jag. Och sen lär vi alla oss rätt väg och sen går alla artister och musiker runt med en flaska lik för basket, för det är så opraktiskt att sitta. Och när gör du det här då? Detta gör jag innan. Om jag är sliten då gör jag det lite under dagen. Alltså även innan kvällen. Annars är detta min uppsjungning. Tänk tiden för när man gick runt och gapade. Så bara, yeah! Så högt jätteöverallt och alla bara... Nu kör man röret. Gör man inte det längre? Nej, inte jag i alla fall. Allt sker här. Jag ska säga det till grabbarna GES. Jaha, ja, det kan du. Ja, vi kan ta en tur. Har de inga sådana? Jo, det har de säkert. Sen i alla fall så ser man väldigt roligt. För man ska ha ett O som ska ligga utanför munnen. Så man ska liksom... Det ska se väldigt pussig ut. Och så ska man då vara rak i ryggen, det är så svårt. Ja. Det ska ni ha cirka 2 centimeter. Och så ska det vara lätt. Och så ska man liksom göra... Har du en ton? Vilken ton ska jag ta då? En skön ton. Din ton. Som är... Du är alldeles för långt ner röret. Det måste vara lite bara. Fint! Vad ska man hämta luften ifrån då? Ja, där du har luften. Jag vet inte var din luft någonstans. Nej, men man ska inte forcera. Men sen så är det roligt då. När man har hållit på en stund så ska jag inte dra ut på det här, men så kan man ju glissa lite och göra... Ja, precis. Det är lite svårt att sitta så här. Man ska sitta bättre egentligen, men vi fuskar. Bra, jag tycker du är duktig. Det är roligt ändå. Ja, det är jätteskönt. Skönt. Känns det annorlunda sen när man är klar? Alltså, en minut med det här innan du går i sändning så kommer allt slem lossa för stämman. Du kommer inte behöva harkla dig. Du är ju utmärkt för oss som jobbar morgon. TV4, köp in till alla som... Faktiskt. Ja, det tycker jag, men det är helt, för det är fantastiskt. Ja. Hur